Det här är uppgift 3.10. Lite kladdigt skrivet där, men det ska stå 3.10 där. Ur boken Gymnasiekemi B. Och den här uppgiften handlar om att beräkna jämviktskonstanten för ett system i jämvikt. Och det här systemet är fosforpentaklorid. Den har vi där. Sönderfallet till fosfortriklorid och klorgas. Och när jämvikt har ställt in sig i det här systemet, just det här som vi pratar om, så innehåller den här gasblandningen, för ni ser att alla är i gasform, den innehåller 13,8 gram fosfortriklorid, 2,98 gram klorgas och 5,00 gram fosforpentaklorid. Och så vet man också att behållarens volym är 3 kubikdecimeter, alltså 3 liter. Nu ska man räkna ut jämviktskonstanten vid rådande temperatur. Det står inte angivet vilken temperatur det här sker vid, och det är inte intressant för vi använder inte den i beräknaren då. Det finns några det finns några bra strukturer man kan använda sig av för att räkna ut göra såna här problem. Jag visar dem igen där. Det man kan börja med att skriva upp reaktionsformen. Jag börjar med det. För sen ska vi ha en tabell under och föra in de kända substansmängderna. Nu hade vi inga kända substansmängder utan vi hade bara massor. Men jag startar med att skriva upp reaktionsformen. Så jag har den här. Vi hade, nu ska vi se så att jag får plats på hela pappret här också. Fosforpentaklorid. Sönderfaller. En jämviktsreaktion till fosfortriklorid och klorgas. Sådär. Vi kan också passa på att skriva upp att volymen i det här kärlet som reaktionen sker vid, för det fick vi veta, är 3,0 kubikdecimeter, alltså 3,0 liter. Jag arrangerar en tabell här och sen kan vi titta lite vad behöver vi föra in i den här tabellen. Vi tittar på uppgiften igen här så ser vi att vi känner inte till någon koncentration, vi känner inte till någon substansmängd, men vi känner till massan. Så vi kan ju börja med att föra in massorna av de här ämnena först. Så det gör jag. Skriver massa i gram. Och noterar att det är vid jämvikt. Och just i den här uppgiften är det kanske inte så viktigt, men det kommer svårare uppgifter och då är det viktigt att man kommer ihåg det här. Om det är vid jämvikt eller före jämvikt eller efter jämvikt och så vidare. Vi skriver upp alla massor. Vi tittar igen. Då ska vi se. 13,8 gram fosfortriklorid. 13,8 gram av den. Vi hade 2,98 gram klorgas. Och sen hade vi 5,00 gram fosforpentaklorid. Sådär. Nu skulle det väl vara smart kanske att räkna ut substansmängderna här. För har vi substansmängderna sen då kan vi ju räkna ut koncentrationen i och med att vi känner till volymen. Och för att räkna ut substansmängderna, ja då behöver vi känna till molmassorna för de här. Och det har ju jag så lämpligt tagit reda på innan. Och jag förutsätter att ni kan räkna ut dem själv. Och enheten gram per mol har det. Här behöver vi inte skriva vid jämvikt för att en molmassa, fosforpentaklorids molmassa är ju alltid densamma vare sig det är vid jämvikt eller inte. Så här behöver man inte ange det. Skulle man råka skriva det så gör inte det så mycket. Då har jag räknat ut att fosforpentaklorids molmassa är 208,5 gram. Fosfortriklorid 137,5 gram. Och klorgas 71 gram. 0,0 gram. Nu har vi massan och vi har molmassan. Då kan vi räkna ut substansmängden. Den har enheten mol. Och här kan vi ange att det gäller vid jämvikt. Så. Jag skriver lite samband här. Då vet vi att substansmängd. Det syns som jag skriver här. Jag kan skriva den där nere. Där skriver jag den. Substansmängd är samma som massan genom molmassa. Det gamla hederliga sambandet. Som man aldrig kommer ifrån när det gäller kemin. Får man jobba med alltid. Så vi tar 5 gram delat med 208,5 gram per mol. Och jag har fått det till 0,024 mol. Vi räknar ut fosfortriklorid 13,8 gram.
delat med molmassan 137,5 och det har jag fått till 0,100, lite avrundat, 3 värdesiffror. Klors molmassa är 71,0 gram per mol och vi har 2,98 gram. Så det blir 2,98 delat med 71,0, alltså 0,042 mol. Sådär. Nu har vi substansmängden. Nu kan vi räkna ut koncentrationen, för vi har substansmängd och vi har volym. Jag gör en till rad där. Där är koncentrationen, enheten är mol per kubikdecimeter. Vid jämvikt gäller det här. För koncentrationerna kan ju variera. Molmassan varierar ju aldrig för ett ämne, men koncentrationen av ett ämne kan ju variera. Och vi känner också till då att koncentrationen av ett ämne är samma som substansmängd genom volym. Och volymen har vi där. Så det betyder att vi tar substansmängden av varje ämne. När det gäller fosforpentaklorid så blir det 0,024 delat med 3. Och det har fått till 0,008 mol. För fosfortriklorid blir det 0,100 delat med 3. 0,033 mol per kubikdecimeter. Och för klor 0,042 delat med 3. 0,014 mol per kubikdecimeter. Nu har vi fått alla koncentrationer vid jämvikt. Så nu gäller det att göra nästa steg. Vi ställer upp uttrycket för jämviktskonstanten, helt enkelt. Och den ser ut så här. Jämviktskonstanten. Koncentrationen av produkterna, och vi har de två produkterna. Så det blir koncentrationen av fosfortriklorid. Och det står en etta framför här. Vi har 1 mol, det betyder att vi ska upphöja till 1, så vi behöver inte skriva något där. Gånger koncentrationen av klorgas. Samma här, står en etta där. Så det blir upphöjt till 1, så vi skriver inget där. Delat med koncentrationen av fosforpentaklorid. En etta där och det blir en etta där. Vi behöver inte skriva något. Sätter in våra värden, för vi har ju räknat ut koncentrationen nu. Då ska vi se. Fosfortriklorid 0,033 mol. Upphöjt till 1, som vi inte behöver skriva ut. Gånger koncentrationen av klorgas 0,014 mol per kubikdecimeter. Upphöjt till 1 alltså. Dividerat med koncentrationen av fosforpentaklorid 0,008. Och när jag har räknat ut det så har jag fått det till 0,058. Det är ett streck där som skiljer ut dem. Nu är frågan, vad får den här jämviktskonstanten för enhet? Här har vi enheten mol per kubikdecimeter. Där har vi enheten mol per kubikdecimeter. Det blir mol per kubikdecimeter gånger mol per kubikdecimeter. Alltså mol per kubikdecimeter i kvadrat. Här nere har vi mol per kubikdecimeter. Så det betyder att det vi får kvar om vi förkortar här så kommer vi få kvar 1 mol per kubikdecimeter. Så att den här får alltså enheten mol per kubikdecimeter.